Riksdagsman Ragnar Persson föddes 1898 i Tröinge 5, inte långt från Tröinge Folkets hus. Son till skomakare Petter August Persson och dennes hustru Beata Kristina. Redan som tolvåring blev Ragnar intresserad av politik. Han läste flitigt och deltog i studiecirklar och lyssnade till många av arbetarrörelsens talare. 1919 engagerade sig Ragnar i nystartade Vinbergs arbetarkommun. Han var sedan från 1927 till 1966 ledamot i Vinbergs kommunfullmäktige. Han var landstingsman från 1935 till 1962 samt invald i riksdagen under två perioder, 1937 till 40 samt 1944 till 62. När Ragnar inte satt i riksdagen arbetade han på Lundgrens läderfabrik i Falkenberg. Ragnar Persson tillhörde de folkliga politiker som arbetade hårt för sin ställning och gav friska fläktar till den politiska debatten både hemma och på riksplan. En historia är när Anders Kungsgård Nilsson i Vessige ville köpa skogsmark i Gunnarstorp men blev stoppad av Länsstyrelsen. På något sätt tog Ragnar Persson tag i detta och Anders Nilsson fick sitt tillstånd. Här på bilden är det Anders Nilsson som står bredvid klippan i Gunnarstorp där Anders som tack för hjälpen lätt hugga in ett tack på bergsknallen i sin skog. Minnesmärke som tack till riksdagsmannen Ragnar Persson Wienberg för sina insatser i Lantbruksnämnden och för sitt stöd åt en företagare 1951, Kungsgård. Då ska man tänka på att Anders var övertygad högerman och Ragnar lika övertygad socialdemokrat. Ragnars tomt i Tröingeberg var ganska stor, så han skänkte en bit mark till Vägföreningen. Där finns nu Ragnars hage, en fin plats för mitt sommarfirande. Han har också fått ge namn åt en gata i Tröingeberg i närheten av sitt hem, Ragnar Perssons väg. Här i graven vilar även Ragnars syster Ester.